Man vill ha vad man vill ha och man vill ha det nu. Och man ser en möjlighet på sig kvittar det hur. För vi är vildare än djur när det gäller att ta och stå någon i min väg, ja då smäller det bra. Ingenting är heligt för nu hoppar vi upp. Då kan man tjäna på ett tåg, ja då hoppar vi på. Jag menar varför kompromissa, varför vi kan tuff. För någon annan gjorde det, ska jag vara lika dum. Jag vill ha det bra som de rika har. Och med hänsynslösa är jag likadan. Simon! Inte okej! Vad fan hände igår? Va? Nej. Har du sett Niklas? Bra! Läget killar? Fan vad skitbra. Eller ja, jag vet inte fan. Fick du till det igår kväll? Va? Med vadå? Du har fullt med pussmunnar i ansiktet. Niklas! Niklas! Jag går och fixar frukost grabbar. Hur fan är du med dig? Jag vet inte. Det går inte! Ja, tack. Oj, ja men, ja. Helvete. Ja, men det är lugnt. Fixa det senare. Känns som ett överkörd av en jävla bil. Åh fan. Shit. Jag måste hjälpa dig. Mer plats. Luktar skit. Axel. Ja. Funkar inte. Yeah! Woo! Här Fredrik, luktar skitäckligt. Yeah! Jag tror du tar slut på den igår. Åh fan. Ja, förlåt då. Bara du inte gör om det så det. Ja, men det är lugnt. Öppna. Hej! Det är slut med oss nu din jävla idiot. Va? Hej du! Ja? Jag är på den här festen. Ja. Alltså... Vet du vad? Vet du vad som är sjukt? Alltså... Jag vet inte vad jag ska säga där. Syster. Jag har haft sex med din... Jag har haft sex med din syrra! Ja. Tagga ner nu för fan. Jag vill inte se det. Åh, nej. Vem? Aj, på dig.
Nej, det var Patrice tydligen slut med oss. Så. Synd. Det finns mycket fisk i havet. Ja, jag vet. Ja, fan, jag drar nu. Fan. Ja, det ska jag så. Så då. Åh, fan i mina kallingar.